I denna videon så tänkte jag visa hur man kan använda sig av de flesta IDEs. I detta fallet kommer jag använda mig av Visual Studio Code för att göra commits och pusha till GitHub. Så om jag laddar hem Visual Studio Code så kan vi köra installationen av den. Så jag accepterar. Ja, det är med. Path vill jag ha. Yes, så om vi är inne i vår favorit editor, då kan vi se till att vi öppnar ett nytt projekt och då kan vi öppna det projektet som vi laddade hem i den tidigare videon. Som var det här PLH. Och jag vill att den ska lita på alla filer. Och här inuti Visual Studio Code så har vi också tillgång till Git. Jag tror vi har det här på det som heter Source Control. Så om vi bara trycker här på, ska se. Först får vi ju öppna filerna, så vi tittar här på filerna. Så vi kan ta det här textdokumentet som heter Hej på dig, så kan vi lägga till någonting som test. Lite text inifrån Visual Studio Code. Sen är det viktigt att vi sparar den ändringen. Och nu ser vi här på Source Control att här har vi också fått en förändring. Så här inne kan vi också nu committa då till vår GitHub. There are no stage changes to commit. Would you like to stage all your changes and commit them directly? Yes, det vill vi göra. Man kan nog aktivera always där. Så, please enter the commit message for the changes. Line starting with hashtag will be ignored. Och här har vi changen. Okej. Okay. Vi ska trycka här på accept commit message i det här fallet. Det inte som att det funkade. Testar jag en commit igen här då. Please enter the commit message for changes. Line starting with will be ignored. Och den här blir modified så vi vill inte ignora den. Visual Studio Perl Run Git Fetch. Och Git Fetch är ju att den tittar om det är någon ändring och hämtar den. Det kan vi väl göra. Och sen så har vi en commit operation was cancelled due to an empty commit. Vi kan se nu på internet. Härifrån kan vi nog inte komma åt. Finns säkert något sätt att komma åt den också. Main här, just det där. Och sen vill vi då titta i Hej på dig här. Okej, så det verkar som att vi faktiskt har pushat upp denna. Så jag ville bara visa med den här videon att man kan använda Git inifrån de flesta IDEs också. Och ja, det finns fördelar och nackdelar med allting. Det är inte lika tydligt här kanske, men man kan i terminalen använda flera av kommandona som Git har med. Så det finns mycket fördelar att arbeta och bara ha ett verktyg. Sen på extensions så är jag ganska säker på att det finns gott om extensions på marketplacet för just Git support till exempel om vi söker här.
Då har vi någon git graph som gör så vi kan se git history. Så det finns mycket extensions som gör så att man får en bra git-upplevelse i Visual Studio Code också. Jag har inte testat detta, jag vill bara visa att det finns möjlighet att arbeta med version control och git inuti Visual Studio Code, Atom och IntelliJ och många andra av de här IDEs som vi som utvecklare jobbar med. Så det var bara kort video. Så testa gärna många olika saker och se vad som passar er. Men det är också bra om ni jobbar i ett team att ni försöker göra likadant. Så yes, tack så mycket!